Mina vackra grästrån, vi har samlats här för att fördriva de onda civilisationsandarna ur vår broder Bärfis. Öppna hans avgasförorenade ögon och låt honom se. Människan är ett skadedjur. Människan är ett skadedjur. Borde låsas in i bur. Borde låsas in i bur. Skogen är vår gud. Skogen är vår gud. Låt den ta dig till sin brud. Låt den ta dig till sin brud. Tallen vill talla, granen vill barra. Låt grenen smeka, grenen lätt smekna. Så öppna upp din hög. Låt barken sviska skin. För nu ska stocken in. Ja, nu ska stocken in. Va? Nej! Så, Bärfis, nu är du en av oss. Och tillsammans ska vi åka tillbaka till stan och ta makten igen. Ja, men vi kommer ju åka ur riksdagen. Shh. Nu, mina vänner, tågar vi gemensamt tillbaka till människobyn. Vi ska ta över riksdagen. Och lägga ner den!